supermanskahusbil.se här. Veckans tema är Tyskland, Deutschland, ett land där vi många husbilsvänner reser till. Först ut, Wurmerklick. En YouTube-sida med 32 100 prenumeranter på tyska, eller rättare sagt tysk-schweiziska. Mannen är från Schweiz. Markus. Suveräna filmer, jättetrevliga, helt proffsiga. Mannen lever på detta. Han ger ut alltså både på YouTube, internet, böcker. Han är dessutom sponsrad. Han kör en gratis bil via Morello. Bei Kap Arkona. Und da gibt's auch einen Stellplatz. Ich habe einen kleinen Film gemacht. Vi får följa han och hans hund på hans resor. Och här som sagt, veckans internetsida. Wurmerklick med Markus igen. Markus Lörer är från Niederbüren i Schweiz. Den här sidan är helt suverän. Här är alla hans filmer samlade på ett väldigt pedagogiskt sätt. Det kan vara bilverkstäder, det kan vara campingar. Med fakta, med videofilmer, med kartor. Och framförallt då styrkan, ställplatserna. En rejäl karta, zoombar, med massa ställplatser och campingar. Klicka och följ länken och en massa fakta. Prisuppgifter, bilder, karta, hittar dit. Och framförallt då YouTube-filmen. Samlat på hans hemsida alltså. Hallo liebe Wurmerklick-Freunde, ich begrüße euch. Kan du till tyska? Gå hit ändå, för det här fattar man. Framförallt då stor nytta av det. Mein Name ist Löro Markus. Ich komme aus der Schweiz. Darum sage ich grüezi. Ich bin der Macher von Wurmerklick. Wurmerklick.de. Också då veckans Facebook-sida. Än en gång Tyskland, men på svenska. Vi som ska till Tyskland med husvagn, husbil, tält. En riktigt, riktigt bra sida med 3 500 prenumeranter. Det är dags för dig också att prenumerera om du ska till Tyskland. Här får du tips av folk som kan Tyskland. Ställplatser, tips, förslag, nöjv. Bli prenumerant, jag är det. På Facebook hjälps vi åt. Det var det hela. Vi ses igen nästa vecka. Ha det bra.